Och det vi tittar på i de här projekten, det handlar om tillgänglighet ur ett kognitivt perspektiv till det vi kan kalla det digitala samhället. Hur delaktig är man i det samhället om man har en kognitiv funktionsnedsättning? Och vad är det egentligen som man pekar ut för svårigheter? Och när vi har börjat jobba med det så ser vi att den bild som träder fram som vi börjar se i de här projekten stämmer inte riktigt med den bild som man ser om man går till den officiella statistiken och ser hur det ser ut i samhället. Det görs ju årliga undersökningar om vad vi svenskar gör på internet. Det finns två stora sådana undersökningar. Den ena är SCBs undersökning som är en del av de här levnadsnivåundersökningarna. Där kan man få fram en del siffror om funktionsnedsättning, IT, datorer och internet och sånt där. Och så har vi ju svenskarna och internet som också ges ut årligen och där man kan se lite grann kring funktionsnedsättning och användning av internet och sådär. Men det som vi ser där tycker inte vi att vi riktigt känner igen. Så när vi börjar ta fram egen statistik så börjar vi också kanske fundera på vad är det egentligen i den där officiella statistiken och hur bra eller dåligt är det att vissa grupper inte syns i den. För det är vad vi tycker oss börja se nu. Det är vissa grupper som inte syns. Det är vissa frågor som inte ställs i de här undersökningarna som är väldigt relevanta för i alla fall de här grupperna jag pratar om nu. Så jag tänkte börja med en liten statistisk undersökning. I min hand nu så tar jag upp en så kallad smartphone och så räcker ni upp handen alla ni som har en sån. Okej, då kan ni ta ner handen. I min hand har jag nu en sån här telefon från stenåldern som råkar vara en liten Samsung-telefon som man kan vika igen blocket. Ni kan höra det klassiska klicket när man... En gammal mobiltelefon. Hur många är det som har en sån? 4, 5 stycken. I en lokal som är hur många? Hur många är det här? 50, 40? 43. 43 stycken, säger statistikavdelningen. Tror ni att ni är representativa för befolkningen? Ja. Har 39 av 43 personer i samhället en smartphone? Knappast, va? När jag gör den här övningen i RSMH, då är det omvända proportioner. Då är det många fler händer upp på den gamla telefonen och väldigt få händer upp när man pratar om den nya telefonen. Och det där säger ju någonting om kanske hur man har ekonomiskt i den gruppen framförallt. Det är inte så att man aktivt tar avstånd från smartphones inom medlemskåren i RSMH eller i andra organisationer heller. Man har helt enkelt inte råd att köpa den typen av utrustning. Och ändå så säger den gruppen att min mobiltelefon är min viktigaste ägodel. Det är det viktigaste föremål jag faktiskt har. Och det är hela min kommunikationscentral. Det är navet i all min kommunikation. Det går via min mobiltelefon. Så är det någon grupp som borde ha liksom de bästa telefonerna så är det väl de. Men så ser det inte ut. Men det kan vi inte se i de här undersökningarna. Det finns ingen möjlighet att se att det verkar se ut på det där viset när vi tittar i de här undersökningarna. Tittar vi på vad de säger så jag tänker hålla mig mest till SCBs undersökning nu i de siffror jag får, så vi inte bollar mellan olika undersökningar. Men de kommer fram till ungefär samma saker. Där säger de att ja, vi kan hitta ungefär 1% av befolkningen som säger att de har stora svårigheter med datorer och internet på grund av sin funktionsnedsättning. 1% och 20% av vissa svårigheter tycker de sig hitta i den undersökningen. Och då stämmer inte det riktigt vad vi tycker oss se när vi ser oss omkring och när vi pratar i de här projekten och när vi träffar företrädare för de här organisationerna och de personer som är med där. De säger att den där bilden känns inte riktigt korrekt. Skulle det bara vara 1% som är vi så få i samhället då som har funktionsnedsättning, eller varför blir det en så liten siffra? Det där är ungefär 76 000 personer som tycker att det är svårt. Det är i sig ganska många. Men om SCB har rätt så är det bara 76 000 personer som tycker att det här är väldigt svårt. Och då är ju risken att man
från olika beslutande organ eller när man sitter och gör samhällsplanering och sådär tänker, det där är väl inget stort samhällsproblem. Om det bara är 1% av personer med funktionsnedsättning som tycker att det här med dator och internet är svårt, då behöver vi väl inte bekymra oss så mycket om det. Det finns väl andra delar av samhället som vi måste ta tag i och fixa till. Så risken om det här inte stämmer är att man lurar sig själv när man planerar samhället. Eller vad ska vi ha den här statistiken till? Den används ju förmodligen till någonting. Och risken är då att den kanske inte är tillförlitlig. När vi har jobbat i de här projekten och när vi har gått in och tittat i de här siffrorna som dyker upp, så börjar vi fundera på vad är det som gör att det blir så där. Då kan man säga att SCB, de gör så här, de gör ett slumpvis urval på ungefär 3000 personer. Det är så många undersökningar gör, de ligger ungefär på 3000 personer. Det gör svenskarna och internet också. Och där kan man dra en hel del ganska säkra slutsatser, tycker de. Och de påstår också att de gör ett korrekt slumpvis urval. Men om de hade gjort det så borde det ha varit ungefär någonstans mellan 3 och 5 personer med lindrig utvecklingsstörning i det resultat som man fick fram i den senaste undersökningen. När vi begärde ut siffror för att se hur det låg till, så visade det sig att det fanns 0 personer med utvecklingsstörning med i bland svaren. Det fanns inga personer med utvecklingsstörning. Nu kan ju det vara någon slags slump, det kanske råkade bli så just då. De här urvalen är ju inte så pricksäkra, kan man kanske tycka då. Men om det hade varit ett helt korrekt slumpmässigt urval i förhållande till hur många lindrigt utvecklingsstörda vi har i landet, så borde det ha funnits med ett antal personer där. Det kan det ha gjort. Det kan ju ha varit så att när SCB ringde upp och ställde frågor, så kanske de pratade med en person med lindrig utvecklingsstörning som inte sa att han eller hon hade en sån. Det kan det vara, men vi ser inte några sådana siffror i alla fall i undersökningen. Det står 0 i den kolumnen. Om man vill med ett sånt där slumpmässigt urval vara säker på att få med 100 personer med schizofreni, hur stort urval tror ni vi behöver göra då? Stort, inte hela Sverige. Vi måste inte fråga alla. 30 000 ungefär borde urvalet vara, så är det med 99% säkra på att i det urvalet finns 100 personer med schizofreni. Vi måste alltså upp i väldigt stora urval om vi säkert ska få med människor med olika av de här mindre funktionsnedsättningarna. Så stora urval att vi knappast kan hantera undersökningarna. Det är ett av de problem som vi har börjat se. Det är att man gör ganska små urval och så drar man slutsatser av det. Men då får man inte med personer som tillhör ganska små grupper. Och tänk om det här urvalet inte är slumpmässigt. Det kanske är ett systematiskt fel. Det kanske aldrig kommer med en person med lindrig utvecklingsstörning. Eller kanske aldrig kommer med personer med autism eller dyslexi eller psykisk sjukdom i förhållande till eller i relation till hur stor den gruppen är i samhället. Det kanske faktiskt inte är slumpmässiga urval vi pratar om. Till exempel verkar det som så, det här är svårt att riktigt få reda på, men det verkar som så att om jag bor i ett särskilt boende så kommer jag aldrig med i några sådana här undersökningar alls. Det kan vara en förklaring till att man inte hittar personer med en viss funktionsnedsättning eller en viss diagnos. Det verkar också vara så att de man ringer upp är de som äger ett telefonabonnemang. Så man ringer ofta upp de här och då ringer man till den som har själva abonnemanget. Och det abonnemanget kanske inte står på den person som har funktionsnedsättningen. Det kanske står på någon annan och då är det den andra som kommer att bli tillfrågad. Det verkar också vara så att de grupper som nu inte har vanliga telefoner, jag är inte säkra riktigt på hur de kommer med. Om jag bara har ett mobiltelefonnummer så är det inte säkert att jag kommer med. Och även om jag kommer med i urvalet så har vi sett att många personer i de här grupperna, när det ringer på telefonen och det står dold avsändare, vilket det gör när sådana här företag ringer, då svarar man inte. Så även om man är med i det här urvalet från början så kanske man blir en av dem som väljer att inte svara på samtalet. Därför att man har
Man är orolig för låga samtal. Man vill inte ta den typen av samtal. Och man kanske också har dåliga erfarenheter av att svara på enkäter. Vilket gör att man kan finnas med i urvalet, men man är ändå inte med bland de som svarar. Det är ganska stora bortfall ser man i de här undersökningarna. Ungefär 40% brukar inte svara av de där 3000. Så där kan man fundera också på, är det en överrepresentation av personer med kognitiva och psykiska funktionsnedsättningar? I SCBs undersökning, så efter ett tag när de håller på, så ställer de en fråga om jag har någon funktionsnedsättning. Om jag svarar ja på den då, så får jag sen säga vilken av de här 17 olika grupperna hör jag då till. Det är 17 olika diagnoser eller funktionsnedsättningar uppräknade. Och då kan man pricka in sin egen där och säga ja, jag har ADHD eller Asperger, eller jag har dyslexi eller någon annan funktionsnedsättning som finns på den där listan. Och det här vi har sett då, att vissa grupper verkar inte vara representerade överhuvudtaget. Det finns inga svar på ett antal grupper. Och de vi har tittat på är de som då är kategorin DAMP, ADHD, Asperger, autism. Det är en kategori i SCBs undersökning. Där verkar det finnas inga eller väldigt få svarande. Dyslexigruppen verkar också vara väldigt liten. Gruppen med psykisk funktionsnedsättning verkar vara liten, och gruppen med utvecklingsstörning verkar vara liten. Sen kan det finnas andra små grupper i den här listan också som inte vi har tittat på. Det man säkert får tag i när man gör sådana här stora urval, det är ju personer med de stora. Alltså hjärt- och kärlsjukdomar, rörelsehinder, nedsatt syn, nedsatt hörsel, astma, allergier. De personerna är vi rätt säkra på finns i de här urvalen. Men de kanske heller inte upplever särskilt stora problem med dator och internet kopplat till sin funktionsnedsättning. De kanske upplever helt andra svårigheter i livet på grund av sin funktionsnedsättning, men de kanske tycker att dator och internet fungerar ganska bra. Och då kommer ju de att säga, nej, jag tycker inte att jag har särskilt stora problem med dator och internet på grund av min funktionsnedsättning. Medan de grupper som kanske hade sagt det, de är inte tillfrågade. De finns inte i det här underlaget. De är i alla fall så få, säger SCB, att det är ingen idé att få köra fram siffror på dem. Så man kan väl säga att vi vet ingenting om de här grupperna. I alla fall inte om vi läser de här undersökningarna. De här undersökningarna liksom ackumulerar upp den här siffran på en nivå som man kallar de funktionsnedsatta. Det är så man sammanfattar alla de här 17 grupperna. Man blir en av de funktionsnedsatta. Och det är de man säger inte har särskilt stora problem eller upplever särskilt stora svårigheter. Och det där är inte ett särskilt schysst sätt att presentera det. Det är för att det är väldiga olikheter i de där grupperna. Om vi skulle använda samma logik och ställa frågor om trappor. Och så skulle vi fråga alla de här 17 grupperna, har du svårt att gå i en trappa? Då är det kanske gruppen med rörelsehinder här som skulle säga, ja det har jag. Möjligen också personer i gruppen hjärt- och kärlsjukdom kan tycka att det är svårt att gå i trappa. Och kanske också personer med synnedsättning. Alla andra skulle väl säga, nej, jag har inte särskilt stora svårigheter med trappa. Och om vi då som samhälle drar slutsatsen att det inte är så stor idé att sätta in hissar i hus, så har vi använt statistik på ett väldigt felaktigt sätt. Men risken är ju att det är det vi gör nu med internet. Vi låter personer som visserligen har en funktionsnedsättning vara med och svara på om de tycker att det här är svårt. Men det kanske överhuvudtaget inte är relevant att fråga dem om just det är svårt. Precis som det kanske inte är relevant att fråga en dyslektiker om det är problem med en trappa. Det finns ett antal dyslektiker här i salen. Har ni problem med trappor? Nej. Ingen. Det finns alltså ingen anledning att sätta in hissar. Så kan man inte resonera. Och det blir ett ganska absurt resonemang. Men risken är att vi går i den fällan när vi tittar på det digitala samhället. Vi har också sett att de som nu ger sig till att svara på de här grejerna, de får väldigt konstiga frågor. Och det här är någonting som vi jobbar mycket med i det här Begripsam-projektet. Där finns personer som är väldigt
väldigt noga med hur frågor ska vara formulerade och hur svarsalternativen ska formulerade för att de ska upplevas som logiska och möjliga att svara på. Och är de inte logiska så kan man inte svara på frågan. Det blir väldigt konstigt. Vi ska ge ett exempel då. Så här frågar SCB. De säger så här: upplever du svårigheter när du använder dator och internet på grund av din funktionsnedsättning? Och så är svarsalternativet ja, stora svårigheter, ja, vissa svårigheter, nej, inte alls. Det där kan väl tyckas som en ganska enkel fråga. Det kanske man kan svara på snabbt och säga, ja, men jag tycker att jag har stora svårigheter eller inte. Men ni kan föra Frida som är med i projektet sen, plocka den här frågan i små bitar och visa att den där är faktiskt inte så lätt att svara på. Ni kommer snart att få svara på den, tror jag. Om en liten stund ska vi ställa den här frågan till er. Bara som en slutkläm då, vad har vi sett hittills? Det är ett pågående arbete. Vi försöker alltså se det som kommer fram i den officiella statistiken. Vad ser vi när vi jobbar mer djupt in med, tillsammans med personer som har de här funktionsnedsättningarna? Ja, det är att den statistik som finns ger egentligen inte underlag. Vi kan inte använda det för att veta hur det ligger till. Däremot så vet ju de här organisationerna och de medlemmar som finns där, de har en ganska bra bild av hur det ligger till. Och de beskriver ofta mycket större svårigheter än vad som framkommer i den officiella statistiken. Men den är inte dokumenterad, den kunskapen eller den känslan av utanförskap eller av stora brister är inte dokumenterad på ett sätt så att den liksom når på samhällsnivå. Och vad vi ser då är att det behövs helt andra metoder för att samla in den här typen av material. Det är inte rimligt att gå upp i volym och fråga 30 000 för att få reda på vad personer med schizofreni tycker om internet. För det kan man fråga på ett helt annat sätt. Man kan gå till den organisation som organiserar personer som har schizofreni. Och då kan man mycket lätt få tag i 25, 50, 100 personer. Man behöver inte liksom slumpvis springa runt på stan och fråga 30 000. Utan det finns andra vägar att gå. Men de vägarna är inte riktigt erkända av statistikersamhället. Som älskar sina slumpmässiga urval. Och där ser vi i det här arbetet som pågår. Så vi har inga färdiga siffror att lägga fram. Men vi ser att det verkar vara betydligt större svårigheter i de här grupperna. Både med apparater, att överhuvudtaget få tillgång till den moderna tekniken är ett mycket större problem i de här grupperna än generellt. Det såg ni ju nu. Ni har fixat det här allihopa. Hade ni varit medlemmar i RSMH och hade ni inte haft råd att fixa det. För det innebär också ett liv i ganska stor fattigdom för väldigt många. Och då är det inte, tror vi, den psykiska sjukdomen i sig, utan det är just fattigdomen som gör att man inte kan vara med i den här utvecklingen. Allt sånt där blir osynligt i den offentliga statistiken. Och det där ser vi som ett stort problem. Jag tror att jag stannar där. Tack så jättemycket, Stefan Johansson. Vi ska nu få en väldigt stor panel som ska komma upp här uppe. Och jag tänkte att ni kan väl komma upp här, ni får platser. Och jag som pratar är den nya Ahlgren och jobbar på Handikappförbundet som intressepolitisk tjänsteman. Min ordförande finns med här också, så hon kommer kunna berätta lite mer om handikappfrågor senare. Men jag tänkte, medan ni sätter er ner här, så tänkte jag att vi skulle ta och pröva lite grann vad vi provar de här frågorna som SCB ställer på er som sitter här inne i rummet. Upplever du svårigheter när du använder dator och internet på grund av din funktionsnedsättning? Och hur många svarar ja, stora svårigheter här inne i rummet? Det är någon som räcker upp handen. En lite tveksam kanske. Okej. Okay. Och sen så har vi alternativ ja, vissa svårigheter. Här har vi lite fler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 tror jag till och med. Och inga alls. Ja, det var lite halv. Jag tycker det var lite intressant att händerna inte kommit lite upp någonstans. Antingen så är det för att ni är trötta och behöver gymnastik. Eller... Det såg ju lite spretigt ut. Har vi någon statistisk syn på det här? Ja, man kan ju säga, om vi tar bort på grund av din funktionsnedsättning och ställer om frågan. Upplever du svårigheter när du använder dator och internet? Ja, stora svårigheter.
Det är så en halvdan man gör hela tiden. Eller, jag har vissa svårigheter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Eller så ställer vi frågan så här. Upplever du svårigheter när du använder dator på grund av din funktionsnedsättning? En halv hand. Ja, nej, men alltså, jag tror faktiskt att jag har märkt något i här. Att det är en svår fråga att svara på. Det kan vi konstatera. Eller hur? Ja. Nu ska vi alldeles strax sätta igång en stor panel här och låta dem presentera sig själva och även sina reflektioner efter den här presentationen. Och jag kommer att låta var och en prata en liten stund. Men jag ska börja med att säga att vi har fram till 15.30 på oss. Och vi är ganska många. Så att det kommer bli en liten stund för var och en att prata här i panelen. Sen tänkte jag faktiskt våga mig på något ganska vågat här i Almedalen. Jag tycker att ni i publiken, eller hur? Ni brukar alltid få komma in på slutet och säga något så här. Ja, det blev ingen tid över till er. Jag tänkte våga mig på att släppa loss er lite grann efter att de här har pratat en liten stund och få ställa en fråga till panelen. Så att ni kan, men det får vara ganska korta, konkreta frågor och så kan ni välja ut någon i panelen. Men fundera lite grann över det så att ni får en chans att komma in innan det är slut. Och sen tänker jag att vi ska hinna avrunda med någon slags, ja, vad blir det för konsekvenser utav det här? Några förslag på åtgärder, då vill vi gärna se lite aktiva politiker och lite andra som har lite idéer om vad man kan göra åt det här. Och sen till sist så tänkte jag att Stefan Johansson, som ju faktiskt inte är riktigt färdig med den här studien, utan den kommer att presenteras i höst, får göra lite reflektion om det är någonting du kan ta med dig. Så tänkte vi upplägget skulle vara. Nu ska vi se om vi hinner med tiden. Men jag börjar med, nu har lite ont om mikrofoner också, men vi ska ge ordet till Frida Lundin. Du är en del utav Begripsan. Och jag tänkte be dig att du först berättar vad du gör i Begripsan och vem du är. Och sen kan du få reflektera lite grann över problemen här. Tack så mycket. Frida Lundin, som sagt. I Begripsan så tituleras jag deltagare. Det låter ju väldigt luddigt och inte så särskilt tydligt. Men det innebär att jag är en av de som deltar i våra diskussioner, våra dissekeringar och enkäter. Och, ja, en som tycker väldigt mycket är väl i princip min uppgift där. Jag har Asperger. Jag fick diagnos för bara 3 år sedan. Så att det är väldigt... Jag har liksom gått igenom livet och inte förstått varför jag inte fungerar som andra. Men nu när jag förstår det så förstår jag också varför samhället inte fungerar för mig. För det är ju så det är. Det är inte jag som inte fungerar för samhället. Det är samhället som inte fungerar för mig. Och på den här frågan så skulle jag behövt 3 olika scenarier för att kunna svara på den. Om jag upplever svårigheter när jag använder min dator. Ja, om programmen inte gör som jag vill, för då... Då blir jag våldsam, i princip. Oftast inte mot datorn utan mot sockkuddar och liknande, men ändå. Så där skulle jag ju säga att jag har stora svårigheter när det skiter sig. Jag har absolut inga svårigheter att använda Facebook. Men jag är totalt värdelös på att hitta information på kommunens hemsida. Så att jag skulle ha 3 olika svarsalternativ beroende på hur man ställer den här frågan. Dessutom så är det syftningsfel också, det är en sån här liten petare, så jag tycker att det är ett syftningsfel att när jag använder dator och internet på grund av min funktionsnedsättning. Det är inte därför jag använder dator och internet. Men ja, så där kan jag gå på att peta ihjäl er helt. Det kommer väl säkert att finnas fler tillfällen för vi att göra det idag, så jag lämnar vidare. Jag tänkte bara innan du lämnar vidare, så vi kanske inte riktigt har gjort klart det med Begripsan. Det är 3 stycken förbund som är med i Begripsan. Det är Autism Aspergerförbundet, det är FUB som representerar personer med utvecklingsstörning. Och sen så har vi också Dyslexiförbundet naturligtvis som arrangerar det seminariet också. Får jag bara ställa en fråga till innan jag släpper vidare. Ni har väldigt olika situationer. Och ni sitter i en grupp, hur många är ni? 17. Ja, 17-20 stycken och diskuterar. Finns det överhuvudtaget några gemensamma nämnare? Det gör det absolut. Man brukar ofta trycka på det här att även om vi har samma funktionsnedsättningar eller liknande funktionsnedsättningar så är det väldigt olika. Men det finns också väldigt tydliga gemensamma nämnare, nämligen att
det standardiserade viset inte fungerar för oss. Det är det jag har kunnat konstatera mest, att vi verkar stöta på samma svårigheter när det gäller till exempel information på hemsidor, när det gäller att hitta reseterminaler eller vad det kan vara. Väldigt många som har dåligt lokalsinne, inte bara jag. Och ja, saker som jag kanske inte hade väntat mig att det skulle vara så mycket lite. Spännande. Eva Nordson, nu får du presentera dig och ge dina reflektioner. Ja. Eva Nordin Olsson heter jag. Jag är alltså ordförande i Autismanska förbundet, som är en av de förbundet som driver det här projektet Begripsamt. Jag tycker det här är väldigt, väldigt bra. För det här känner vi väldigt ofta, inte bara i sammanhang med tillgång till den digitala världen, utan generellt att man syns inte i den officiella statistiken, och man använder i samhället, inte minst politiker och beslutsfattare, begreppet alla utan att inkludera alla. Och använder man det på det sättet, då syns inte personer med funktionshinder, och särskilt inte personer med ovanliga. Och det område jag representerade är ungefär 1%, och då förstår man att det sällan syns. Så jag tycker det är jättebra att den här diskussionen kommer upp, och att den också gäller andra områden. Det gäller skolan, det gäller hur man lyckas med betyg. Tittar man på vår grupp så är det kanske 40-50% som klarar godkänt trots att man egentligen har förutsättningar. Det syns inte i officiell skolstatistik till exempel. Så det är mängder av exempel. Så det är väldigt, väldigt bra att den här frågan lyfts. För det går ju att titta riktat, det måste göra det. Och Ingrid Burman, jag var med när Myndigheten för delaktighet presenterade statistik som var ju för så här, att det var väldigt få, 1 eller 2% som hade problem med internet. Och då var det en riktig reaktion, det var inte bara de här förbunden som reagerade, eller hur? Nej, men det är ju så. Ingrid Burman är ordförande i Handikappförbunden, en paraplyorganisation för 37 olika funktionshindersorganisationer, de här tre förbunden med, och ytterligare 34 förbund. Jag tycker det här är jätteviktigt. Och det är inte bara det Myndigheten för delaktighet presenterar sin statistik, utan vi har ju haft en brevväxling med SJ när de lägger ner sina resebyråer. Och då säger de ju så här att det finns ju statistik på att alla använder internet, för det är bara 1% som inte gör det. Och så tog vi oss med infrastrukturministern i regeringens handikappdelegation och sa att det här är problem för många av förbundens medlemmar. Alltså man måste kunna planera sin resa, man måste kunna få hjälp med ledsagning, man måste veta hur man byter det när man ska till utrikes och så vidare. Och så säger hon, ja men vi har ju statistik, det här går jättebra på internet, för det var 1% som inte använder det. Och det är ju alltså livsfarligt med den här typen av utestängande. Alltså, det har enorm praktisk betydelse för människors vardag. Och det har enorm praktisk betydelse för beslutsfattare. För det är klart att SJ måste ha resebyråer så att folk kan, som inte har möjlighet att använda sig av internet i samma utsträckning som andra, men också måste få möjlighet att resa på ett bra sätt och utan att anhöriga eller kompisar behöver fixa det. Va? Så det är jätteviktigt att vi har en statistik som synliggör alla och alla människors olika förutsättningar. Jag ringer telefonen och precis som Stefan sa, och det står dolt nummer. Har man då, känner man sig otrygg och det kanske är, man kanske har en psykisk funktionsnedsättning eller en annan svårighet, så kanske man svarar man inte. Då använder man i bortfallet. Så att jag kan bara säga det att utifrån mitt perspektiv då, som jobbar inte med uppföljning och statistik utan med utvecklingsfrågor och intervju och sånt, så välkomnar jag Stefans arbete väldigt mycket. För precis som Ingrid är inne på, så är det ju inte bra om man kan, när man ser att nej, ni behöver inte ta fram några riktlinjer med det här området, det är bara 1% som är problem. Då får inte vi heller några resurser för att jobba vidare med de här viktiga frågorna, för att fler människor ska bli delaktiga.
För i takt med att de här frågorna blir allt viktigare för var och en, så måste vi bli bättre på att få fram kunskapsunderlag. Och det behöver ju inte bara vara officiell statistik, utan det kan också vara forskningsrapporter. Och sen har vi två politiker på slutet här. Vi börjar med Marietta de Pourbaix-Lundin. Känner ni till det här? Vet ni om att det ser ut på det här sättet, undrar jag? Ja, jag får väl komma till det. Jag heter alltså Marietta de Pourbaix-Lundin och är sammankallande i Riksdagens handikappforum, så jag var med och bildade. Jag tror det var 1996, kan vara 1997, jag kommer faktiskt inte ihåg längre. Och vi har haft väldigt mycket seminarier, men det här ämnet har vi faktiskt aldrig tagit upp. Och hade vi vetat det, så är jag säker på att vi hade ordnat ett seminarium om det här. För det är väldigt, väldigt intressant, skulle jag säga. Och jag är väldigt glad att jag blev inbjuden och fick vara med här. Jag har funderat en hel del på det här, för jag själv brukar åka ut ganska ofta för att få sådana undersökningar. Jag vet inte, jag är född den 15, ett tag var det som den datum man tog ut, tror jag. Det kanske inte är så längre, men jag vet att jag har fått väldigt många genom åren. Och jag har en syster som har en grav funktionsnedsättning, en CP-skadad. Jag funderade väldigt ofta på, undrar om de hade ringt henne. Hon har ju telefon, vad hade hänt? Hon har alltså personlig assistans nu och hon kan inte tala, men hon kan peka på, bokstavera på pekplatta. Det tar ju väldigt lång tid att svara då. Hade de väntat i telefon medan hon svarade, hade hennes personlig assistans haft tålamod att vänta medan hon bokstaverar sig igenom det. Så förmodligen hade det nog blivit så att hon inte hade svarat, utan det hade fallit någonstans att de i telefon tyckte att det här tar alldeles för lång tid. Du får inte vara med och svara, förstår ni? Så jag funderar på det, därför jag kan också så väldigt mycket. Så att det får jag fundera på det sättet faktiskt, när jag brukar få de här. Sen så tycker jag det är intressant, för någonstans tycker jag fortfarande alla är individer. Och även om man har samma funktionsnedsättning, så är vi fortfarande individer allihopa. Vi är inget kollektiv på något sätt, och det tycker jag är en viktig bit statistik. Ja, men vi är individer, vi är människor någonstans, och det får man aldrig glömma. Så statistik i alla här kan jag säga, det är säkert bra ibland, men jag tycker man måste ha det här andra perspektivet på det här också. Det heter ju lön, förbannad lön och statistik, för man kan ju få fram vad man vill, va? Det där säger jag inte att man inte ska ha fram och behöver det, men jag tycker man inte får glömma människan i det hela. Och Agneta Luntrup nu, Miljöpartiet, finns med här också och ger sin sida. Ja, Agneta Luttrop, Miljöpartiet. Jag sitter också i riksdagen och jag sitter i socialutskottet som har funktionshinderfrågorna. Jag är också talesperson för personer med funktionsnedsättning. Och det jag tänker på direkt var lite grann här det Marietta slutade med. Alltså, kan man lita på statistiken? Man fick läsa en bok någon gång när jag läste det för alldeles många år sedan, då var det, kan man lita på statistiken? Och det tror jag, alltså där måste man ju kunna analysera, tror jag, för att kunna lita på den. Och det här, det är ju det du har gjort väldigt mycket. En analys av hur statistiken ser ut. Och det här är verkligen ett väldigt, väldigt viktigt arbete för att överhuvudtaget uppmärksamma en väldigt många människor som blir glömda av olika anledningar. Jag tror jag går tillbaka lite här till det Ingrid sa om det här med SJ. Jag tänker på det här uppdraget nu, så åker jag väldigt mycket tåg. Och då tänker jag, om rätt vad det är, vet ni, så kan det hända att de säger ja, tåget är försenat med 20 minuter. Om jag då är döv så har jag ingen chans att veta någonting överhuvudtaget. Men om det inte kommer upp där uppe, vilket ofta gör om jag är döv. Men låt oss säga då att jag har en grav synnedsättning. Och man säger att ja, nu ska tåget till Helsingborg gå från spår 12. Och plötsligt ser man alla från perrongen lämnar. Sånt skulle jag vilja ha. Så att det hjälpmedlet fanns. För det handlar om tillgänglighet, det handlar om delaktighet. Och jag tror att om vi så att säga fortsätter att inte se det här, och inte se just det som är vardagsproblem, så är ju risken att vi inte gör någonting åt det.
Och sen är det viktiga är ju också att de här hjälpmedlen. Jag kan ju tycka ibland att det här med iPhone till exempel, det måste ju vara någonstans när det gäller landstingen. Är det ett hjälpmedel? Nej, du skakar på huvudet. Alltså i vissa fall borde det vara ett hjälpmedel. Men man ser det mer som en kommersiell produkt helt enkelt. Ja, men sen är det ju också det här med att det måste vara användarvänligt för olika funktionsnedsättningar. Och är det då inte många personer, tillräckligt många som har till exempel en iPhone, då är ju risken att den inte blir användarvänliga för olika grupper av personer med funktionsnedsättning. Så jag tycker det är jätteviktigt att det här kommer fram. Tack så mycket panelen. Har ni suttit och laddat ner nu med några frågor? Ingen som har laddat upp med någon fråga? Jo, där en fråga. Du ska bara se om det är några två, tre, okej, fyra. Okej, då har vi fyra frågor på gång och ni får välja vem ni ställer det till och ganska snabbt. Då ska vi se om vi kan få iväg mikrofonen. Jag skulle vilja fråga Hans om han kan göra en kort presentation av myndigheten för delaktighet och har aldrig hört talas om det. Jag hittade ett bra ord på engelska. Merge. För det är vad det handlar om. Det är två stycken organisationer som har funnits inom det funktionshinderpolitiska området som har slagit samman. Och det är då Hjälpmedelsinstitutet och Myndigheten för handikappolitisk samordning. Och vi arbetar med frågor som handlar om att människor ska bli delaktiga oavsett funktionsförmåga. Sådana saker som tillgänglighet, universell utformning, delaktighet, miljö, riktiga värdeord. Ett annat intressant värdeord som vi jobbar med just nu är välfärdsteknologi. Som vi ska arbeta med. Hur använder man tekniken för att skapa trygghet och delaktighet i människor? Vi jobbar med det här utifrån exempelvis standardiseringsområdet. Vi tar fram riktlinjer och vi jobbar också med uppföljning och utvärdering och förankring ute bland de kommuner, landsting och statliga myndigheter som egentligen är de som har ansvar för att människor är delaktiga. Och så tar ni fram rapporter, årliga rapporter om hur läget är för funktionshinderspolitiken. Så det är en roll i det här arbetet. Nu ska vi se här. En fråga här borta. Ja, Emil Ertman, Handikappförbunden och FOU där gör en liten intervjustudie då, kvalitativ. Jag har sett att många är LSS-berättigade personer, många inte har dator. De flesta har ju mobil, men många flera använder den bara till att ringa. Frågan var till Jan Gulliksen, det här med just att man behöver andra personer också. Jag tror det finns mycket möjligheter där att funktionshindrade organisationer kan spela en roll där också. Att vara det här sittet, för att det finns bara ofta är det ett litet behov att någon annan så att säga, ger lite stöd på vägen. Men frågan, kan du utveckla det lite mer hur du tänkte där med stöd från andra personer? Ja, alltså jag kan ju se att i väldigt många situationer så finns det inte egentligen några andra möjligheter än att få hjälp av andra för att kunna hantera de här sakerna. Vi kan ha en övertro på tekniken i termer av hur bra de skulle kunna vara, men du kommer aldrig undan att det är för en del grupperingar så kommer du behöva ha hjälp av någon annan för att göra det. Och jag skulle gärna vilja se flera exempel på hur det ser ut i olika sådana sammanhang. Och det är någonting jag försöker argumentera för i olika sådana här lägen. Hej, Kerstin Kristensen, jag jobbar med våld mot personer med funktionsnedsättning och inser i detta arbetet att det inte finns möjlighet att ställa frågor till personer som då kanske har stöd enligt LSS och att de självständigt kan svara på frågor. Och när jag diskuterar det här med
med forskare, med aktörer på, inom olika verksamheter, så säger de alltid som Stefan så här, det är en sån liten grupp, de är som alla andra. Och då tänker jag att så är det inte, men min ingång är lite mer att det här handlar om mänskliga rättigheter, att få vara delaktig i samhället och få välja att vara med och kunna välja utifrån mina egna förutsättningar. Och då tänker jag på all den här krångelsvenskan som vi använder i stora drag i onödan. Och då tänker jag, jag skulle ju egentligen vilja fråga allihopa, men Handelsam då, som nu är myndigheten för delaktighet. Jag tänker på det här, vilka krav ställs på öppna jämförelser och brukarundersökningar, på att man faktiskt också ger möjligheter att självständigt svara, för det tycker jag är viktigt. Jag jobbar ju med våldsfrågor som är, alltså ska jag berätta för min ledsagare att jag blir lite våldtagen? Jag kanske inte berättat det för någon, och den möjligheten förstår jag inte varför inte den finns idag redan. Det finns ju surfplattor med piktobilder där man kan ställa frågor och så vidare. Jag tycker det är en jättebra fråga. Och då kommer vi tillbaka till det här vad statistik egentligen är. Och jag tycker att man ska på olika sätt försöka lyssna på olika människor i de här sammanhanget. Kanske har man ju bra beslutsunderlag för att göra prioriteringar sen. Sen är det här särskilt lätt metodmässigt att hitta bra lösningar på det. Jag har gjort ett försök där vi har en panel där jag tror att det börjar närma sig då 2000 personer eller någonting, som ger ett visst underlag för olika typer av frågor. Men samtidigt, den gruppen du pratar om, när vi pratar om LSS-gruppen, så är ju det en av de grupperna som har haft sina medborgerliga rättigheter kortast tid. Nu tänker jag snod Kjell Stjärnholms fråga här nere som han hade på när han gick förbi där idag. När fick vi allmän rösträtt i Sverige? Ja. Jag lyssnade på Kjell. Du lyssnade på Kjell? Svara också. Någon som inte var där då? Du har 21 år. Ja, det är fel. 1989. För att man var undantagna då. Va? Så att här har vi en grupp som är, och dessutom är det så att att jobba med delaktighet och utveckling i de här sammanhangen. Det handlar om att släppa fram det de här människorna verkligen vill, kan, behöver. De lever ofta i en värld av proffs som inte sällan talar om för dem själva vad det här behöver du, för det har vi förstått att ni behöver. Så det här är ett jättestort problem som du tar upp. Och det är klart att det finns väldiga saker, det finns nog stora överrepresentationer av våld och annat i de här grupperna, som man har en väldigt svag röst i samhället generellt när man tillhör de här grupperna. Jo, jag ville fortsätta plocka upp lite grann på din fråga här, och också passa på när vi har några politiker här i. I samtliga sammanhang när jag har träffat politiker eller IT-utvecklare eller forskare, så finns det ett intresse för de här frågorna, så beror det nästan uteslutande på att man har en nära anhörig eller känner någon som är drabbad, och därför så kommer ens engagemang på något sätt. Så jag har ofta funderat på det här, går det inte att på något sätt ge kursen eller ge, liksom, sprida budskapet om vad det innebär att leva med särskilda behov till en mycket bredare krets i de här sammanhangen. Det är det ena jag skulle vilja säga. Det andra jag skulle vilja säga är att jag tycker att Sverige är extremt flata vad gäller att ge, och EU också för den delen, att ge forskningsmedel till det här ämnesområdet. Jag råkar vara Stefans handledare. Stefan är industridoktorand, vilket betyder att det är faktiskt hans företag i stor utsträckning som betalar för att han är doktorand. Jag har haft en doktorand tidigare inom det här ämnesområdet, Hans Persson, som dessvärre gick bort precis innan han skulle diskutera. Det var på samma sätt där. Det är otroligt svårt att finna forskningsmedel för att ägna sig åt det här
ämnesområdet i dagsläget. Och Forte, det som tidigare hette FAS, är de som har ansvaret för handikappforskningen i det hela. Men det finns inga program som handlar om de här sakerna där. Så jag skulle gärna vilja se att ni som politiker plockar med den här frågan tillbaka och så ser till att det dels ges resurser för att bedriva forskning inom det här området. Och dels att man på något sätt kan föra in att det här är någon form av kunskap och erfarenhet som man borde plocka, som alla borde få del av tidigare i livet. Härligt, du lyckar en tråd faktiskt. Vi kan tjuva lite grann och börja med åtgärderna här redan, men vi har två frågor kvar innan jag lämnar. Två frågor kvar. Ja, du sitter med mikrofonen. Exakt. Det är kort, Hans. Mycket, kort. Jag vill lägga till då till det Julan sa här. Det är ju att FAS, de gjorde faktiskt en sammanställning av den forskning som jag gjort för ett par år sedan. Och ordet tillgänglighet fanns inte med i sammanställningen överhuvudtaget. Om man söker på den så finns inte ordet tillgänglighet med överhuvudtaget. Så att ett problem är att när man forskar om de här frågorna så gör man det för att kompensera funktionsnedsättning. Inte för att ta reda på hur man ska få bort funktionsnedsättning. Och det tycker jag är någonting som är så viktigt att ta med. Ja, nu ska vi släppa in Bänke och sen har vi SRF här också, Synskadades Riksförbund, som prövar att ställa frågor. Så korta frågor. Du måste låta politikerna svara. Ja, men jag ska låta politikerna svara. Var lugn. Ni får gärna upp er och slåss om vilka åtgärder kommer på slutet här. Så vi har stora förväntningar. Vi bygger upp dem bara lite. Min fråga det är ju, det finns ju jättemånga människor ute i landet med olika funktionsnedsättningar. Finns det några funderingar? Hur får man tag på dessa människor för att kunna göra de här undersökningarna? Nu är det ju frivilligt och man får bocka i och sådana saker, men finns det något annat sätt eller finns det några tankar och idéer från er på hur man skulle kunna få in så att det blir ett bredare och ett större resultat eller bättre resultat? Är det någon från funktionsnedsättningsorganisationen som inte sagt så mycket som vill ta den modellen eller vem vill plocka upp den? Så, det är klart att det är svårt om man nu ska ha slumpmässigt urval, då går det ju inte. Men jag tycker att det har man pekat på redan i redovisningen att organisationerna finns ju. Använd organisationer, stor kunskap, många medlemmar, 400 000 individer bara i det här paraplyet. Så där har man ju en resursbank som jag tycker att man ska använda sig av. Och jag tror också att den metod som du har visat på, alltså det här med att göra skuggdelar, måste vara den väg man går. Det är ont om tid, men jag måste ändå säga det här nu när jag har ordet. Att jag har med en diskussion om det här med att personer med funktionsnedsättning inte var trovärdiga i domstolen. Ni vet, man kunde inte uttrycka sig och så vidare. Och så sa man, det här går ju inte att göra något åt. Och så var det en klok människa där, inte jag, som sa att jo, men när det gäller förhör av barn så kom man på en metod. Alltså man hade egna rum och filmade och visade och så. Och jag menar att även det här problemet med piktogram som tar tid, som Kerstin talar om, det finns lösningar på det. Och jag tror att det är väldigt viktigt att man gör det om man nu vill ha in allas uppfattning. Och då tror jag absolut att det är individerna själva som ska få uttrycka sig. Jag tror inte att man ska ha hjälp och företrädare när det gäller att uttrycka sig. Men man måste ha tiden och det måste finnas tekniken för det. Och visst kan det finnas stöd så att säga. Va? Men det måste vara individerna som får möjlighet att uttrycka sig. Och metoderna finns. Men man måste ge den tid och möjlighet. Jag tänkte på det, alltså, det finns väl väldigt många sätt att nå riktade grupper. Och alltså, jag blir alltid lika förvånad när man hör det här att man kan inte gå till funktionsorganisationerna för de har ett intresse av att söka ett visst svar på en fråga för att det inte skulle vara. Samtidigt så finns det ju inom de områden som bedriver forskning om olika tillstånd. Där tittar man ju inte bara på vad de beror på eller hur man behandlar det. Man gör ju också studier som handlar mer om
livskvalitet, prognos, hur ser det ut? Så att man kan ju dels gå via funktionshinderorganisationerna, men sen alla de vägar som forskare i de forskningsfälten tittar. Och det här att människor i särskilda boenden inte skulle nås av undersökningar, det är ju förfärligt. Och det är dessutom väldigt lätt att nå dem. Det så är det. Sen när det gäller det här med kommunikation och delaktighet, när man har ett svårt kognitivt funktionshinder så finns det ju jätteviktigt när vi båda lyfter det här att man måste anpassa kommunikationen så att man kan vara delaktig och svara. Och då är det ju inte så att man pratar generellt riktigt att man använder det här verktyget. För APK, alternativ kompletterande kommunikation, den är extremt individuell. Och då hamnar vi ju där att det måste ändå finnas personer som behärskar det för just den här individen. Sen blir det ytterligare svårt tycker jag när man inte överhuvudtaget har förmågan att förstå frågan trots att man har hjälpmedel därför den kognitiva funktionsnedsättningen är så uttalad. Och de personerna kommer ju aldrig till tal. Så även om man på pappret tar rösträtt så har man ingen rösträtt. Nej, så är det. Så att det är många dilemman i detta. Om jag tolkar dig Prina rätt när jag lämnar över mikrofonen till Håkan Thomsson, så är det ju också så att ni har ju en möjlighet att påverka frågeställningarna. Att man inte bara ställer frågor utan att först ha kollat med vilka frågor är det som är intressant att svara på kanske. Då kan man få mer ut av det. Stämmer det? Ja, men så är det absolut, för att då kan man också se att det här är en fråga jag inte kan svara på. För så känner jag ofta, och det vet jag många andra med Asperger som har det, den svårigheten att ställer man en för bred fråga, då vet jag inte vad jag ska svara. Man kan använda inte bara som svarpanel utan också som hjälp när man ställer frågorna som man får rätt svar. Uppfattar jag det rätt då? Nu Håkan Thomsson från Musikhögskolans Riksförbund. Ja, tack. Vi från SRF reagerade ju också hårt på SJs neddragningar här. Som vi har varit inne på att även andra funktionshindersförbund har reagerat på. De konfronterades jag med lite lustiga svar från SJ som visar på en väldigt konstig syn. Dels handlade det om att de hade ju en automatisk tidtabellsupplysning. Man ringde dit och fick tala med en röst som kunde tala om för när tåget gick och sådär. Vilket gjorde att jag som synskadad då under de senaste 10 åren själv har kunnat kolla när tåget går. Den la man ner den 9 januari. Sen det här med resbutikerna har vi redan nämnt, behöver inte upprepa. Ett annat problem för synskada är ju att vi inte kan använda biljettautomaterna därför att man måste peka på någon skärm och vi ser inte vad som står där och något tal finns ju inte i de här automaterna. Så att vi tog upp en diskussion med SJ då och då säger de att vi ska göra all vår verksamhet så den är bra för alla. Och då kan vi aldrig göra någon särlösning. Och då undrar jag, liksom, med det resonemanget, då går det ju inte. Alltså, då säger okej, det var ingen som ringde till den automatiska tidtabellupplysningen. Då hävdade jag att det gjorde åtminstone ja. Okej, då ändrade han sig. Det var i stort sett ingen som gjorde det. Och så frågar jag, hur ska jag köpa biljett? Ja, men vi ska ordna så att det finns pressbyråer som säljer det där. Men liksom, när man resonerar så att det är så att det som är bra för allmänheten, det får man se till att också funktionshindrade tycker är bra. Istället för att se att i vissa lägen så måste man anpassa saker och ting. Man måste sätta in tal i automaterna. Man kanske ska ha kvar en talande tidtabellsupplysning och så vidare. Här vill jag ställa frågan till våra två riksdagspolitiker då, från MP och M. Liksom, SJ är ändå helägt av staten. Hur kan ni acceptera att de får fortsätta att diskriminera oss på det här viset? Nu ska ni alldeles strax få komma in. Men jag tänker, eftersom vi bara har 10 minuter kvar, så tycker jag att nu får ni vara väldigt skarpa. Och ni får komma med tydliga förslag hur vi ska åtgärda det. För jag tänker så här, inte bara SJ, det handlar inte bara om SJ. Utan det handlar om att om man ska göra ett samhälle för alla,
så har människor med funktionsnedsättningar väldigt mycket erfarenheter. Utan man har kontakter med myndigheter, man har enormt mycket kontakter överallt. Så varför inte ta det som standardmått då? Kan man fundera på. Om vi breddar frågan lite grann så att det kommer mer konkreta åtgärder. Nu har vi stora förväntningar. Ja, jag kan ju säga att jag har dessvärre inte alla de här stora förväntningarna. Jag har väldigt stora önskemål. Men vi hade ju en debatt i riksdagen för 10 dagar sedan som handlade om det vi pratar om nu, tillgänglighet. Och brist på tillgänglighet ger inte delaktighet. Och där var det så att det blev en väldigt, jag vill säga, om jag säger så här, tillgängligheten är väldigt under vissa omständigheter, i vissa förhållanden, om ifall att, då kan det vara diskriminerande. Men har vi inte kommit överens om det, det är därför jag menar, jag har inte så stora förhoppningar, för det borde vara självklart att göra Sverige tillgängligt utan alla dessa omifalla. Men nu måste jag pressa dig på. Miljöpartiet kan komma i regeringen. Ja, vad gör ni då? Ja, tillgänglighet kommer att bli något jag pressar på om allt vad jag kan. För att det inte bara ska gälla vissa utan alla situationer. Sen när det gäller det här med SJ. Ja, då kan jag säga att det här är ju någonting som i alla fall i dagsläget är väldigt svårt från oppositionen att göra något åt mer än att väcka frågan. Och det har vi gjort. Vi har skrivit. Vi har varit ute i media om det. Vi gillar det absolut inte. Det som du säger, det är helägt. Och det borde verkligen inte vara på det viset. Sen skulle jag också vilja säga till Hans då, för där började ju frågan någonstans till oss. Så tror jag att du har... Då säger jag fel. Va? Du menar mig? Jag menar det, Jan. Nej, jag såg inte din tid. Jan, att nej, jag tror tyvärr att du har rätt. Nu har jag ingen släkting eller så som har en funktionsnedsättning. Men jag har jobbat med det hela mitt liv. Så därifrån kommer ju mitt engagemang. Men jag tror, den kommer inte ihåg Lindqvists nia. Alltså jag tror att det har en jättestor betydelse, det du säger. Men jag tror också att det är svårt att... Alltså SJ kan vi ju titta på igen då. 2010 skulle lätt avhjälpta hinder vara avhjälpta när det gäller bland annat SJ. Ja, vi vet ju hur det gick. Inte så värst bra, utan man gjorde det ju tvärtom ännu värre. Ja, nu tycker jag inte att det fick ett enda förslag på en konkret fråga. Vi fick en fråga från Dylan här. Kan man styra forskningen bättre så att man får bättre tid? Forskningen är fruktansvärt viktig. Jag har ju själv forskat inom området och hade en sån tur så jag hade en arbetsgivare som betalade. Sen tror jag också det när det gäller forskning, så tror jag stenhårt på samarbete mellan forskare inom era humsamområdet och industrin. Inte minst när det gäller olika former av hjälpmedel. För där är, precis som Ingrid sa, där har man den förmågan att man vet hur man ska ställa frågor. Så man måste betala för det också. Ja, det var det som var min fråga. Det var det som var min fråga. Ja, alltså det vet ju du likväl som jag då. Att de mesta medel där är ju externa medel. Det är ju så. Och det är det tuffaste området. Och det är ju då, du har ju en del universitet som har det här speciellt så att säga. Va? Men finns några som är väldigt bra på att dra in pengar. Ja, då får vi lämna över till Marietta. Jag tycker att vi skulle ha mer punktinsatser mot forskning som riktar sig åt området. Tack Marietta. Nu har vi Marietta som ska få tid också. Ja, precis. Och säga alltså, jag känner så här att alla politikerområden måste ju ha det som sin grund att ha de här kunskaperna. Och egentligen ha de rätta attityderna. Så är det inte idag. Det kan man bara konstatera. Det brister där.
Så för att bli minister så borde man få gå igenom någon test, kan jag tycka. Man har grundkunskaperna. Förstår du vad jag tänker? Jag tror att det, man måste alla tänka så här. Jag är själv en hundradels sekund från att jag kan vara på den sidan att jag behöver tillgänglighet och alltihopa det. Om man börjar tänka så, så kanske man ser tillvaron på ett annat sätt. Så jag skulle vilja egentligen att kvalitetstest av ministrar framöver på detta område. Det är sådär, det kan låta lite fånigt, jag tror ni förstår vad jag menar i det hela. Sen forskningen, jag håller med, nu är det säkert så här att det här är säkert inte det mest sexiga området att forska. Om jag säger utbildning i klass, det är inte det. Men samtidigt är det nödvändigt eftersom det berör så många människor. Det är ju liksom över 1 miljon människor i Sverige och genom andra som har någon form av funktionsnedsättning. Och vill vi att alla ska vara delaktiga, kunna jobba, kunna bidra på något sätt, då måste vi naturligtvis forska på det. Jag håller med. Sen är det precis som du säger att de flesta pengar styr inte vi som politiker. Forskningen ska vara fri och allihopa. Men vi måste naturligtvis peka på det och använda de pengar vi har för att det ska kunna bli en, alltså det är en attitydförändring egentligen bara alltihopa. Jag är tillbaka till den attityden. Sen när det gäller SJ, jag går inte in i det där, men alltså det är synd, jag såg Katarina Elmsäter-Svärd här för någon timme sedan. Hade jag bara vetat innan hade jag tagit det direkt med henne, men nästa gång jag ser henne så ska jag ta det för att visa hur folk kan tycka, wow vad bra det här var, det funkar för de flesta kan ju det här. Hur en grupp av människor hamnar i trångmål så inte kan lösa sin vardag. Det är så för oss aldrig är väldigt enkelt. Så nästa gång jag ser henne ska jag ta upp det med henne och visa som ett exempel vad det här ledde till. Jag är inte säker på att komma ända, för ni förstår, jag vill ändå kommer lyfta frågan med henne nästa gång jag tar upp det. Och så kan jag hoppas att de här som konstruerar olika saker, såna här IT-nördar och sådär, att de kanske hade en panel med människor som kunde testa, som man, för även jag tycker det här är inte gjort för vanliga människor, utan det är gjort för de som är riktigt nördiga i det här. Och bruksanvisning går bara inte att läsa för man förstår ingenting. Alltså tycker jag gör inte det. Jag läser aldrig bruksanvisning. Det är liksom att testa sig fram. Men lite mer användarvänligt. Och ta då gärna paneler med olika människor som då har, nu har mina pappa på gång på det. Men personer som har lite svårighet, och jag har svårighet, jag säger det på gång. Men förstår ni? Jag tror att testa grejer. Du skulle få mycket större. Det som köpa grejerna, för de skulle vi använda vänliga och nyttja för allihopa. Precis så, som många brukar säga, att det som är bra för människor med funktionsnedsättning funkar för de flesta. Innan du får avrunda, är det någon som sitter och brinner i den här panelen som säger att den här åtgärden, det här måste ni göra. Ni får en sista chans att vinka. Är det någonting som ni känner bra, Frida? Jag har en väldigt, väldigt enkel åtgärd för alla som gör enkäter på internet. Ge möjligheten att hoppa över en fråga om man faktiskt inte kan svara, annars så får ni ett felriktat svar. Väldigt konkret för tiden. Stefan, har du fått med dig någonting som du har nytta av? Jag har fått med mig en hel del. Som forskare sitter man ju i sin kammare ibland och grubblar, kommer det här att göra nytta? Gör man någon nytta i samhället när man sitter och håller på med sin forskning? Och det ni säger här stärker ju det. Det här känns som ett viktigt område. Vi håller på med ett viktigt område. Det vi kan komma fram med här kan spela stor roll för ganska många. Det känner jag mig stärkt i när jag lyssnar på vad ni säger. Jag kan också säga att det är väldigt svårt att finansiera det. Vi försökte ju göra, i Begripsam-projektet har vi gjort om den här enkäten, eller börjat göra om den med vettiga frågor och vettiga svarsalternativ. Och den ville vi använda i ett projekt, men fick faktiskt nej från den finansiär vi då sökte medel för. Men härom veckan, eller för några veckor sedan, så fick vi ett positivt besked. Och det handlar om att Vinnova går in och hjälper oss med medel för att utveckla ett mer tillgängligt datainsamlingsverktyg. Alltså lite det du är inne på, man ska kunna välja sitt eget sätt att svara. Och alla kommer att välja sina olika sätt att svara, men svaren hamnar på samma ställe. Och där har vi fått medel för att göra i alla fall en prototyp som visar hur skulle det där kunna gå till. Och det kommer vi att jobba med i Begripsam-projektet under det år som kommer. Nu har det brunnit till oss Eva här. Jag vet inte om det har brunnit till, det kanske är ogenomtänkt. Jag blir ändå ganska frustrerad när det låter som att detta är ett problem, att det inte finns forskning, det finns ingen som finansierar forskning.
det här är väl inte den fria forskningens ansvar att säkra att samhället är tillgängligt för alla. Det måste väl vara liksom staten som i sin kartläggning av läget i landet, hur människor har, vad människor behöver, hur infrastrukturen ser ut, den digitala infrastrukturen. För då, staten beställer också utredningar och utredningar beställer undersökningar och kartläggningar. Det är klart att man kan styra det här så att staten får veta hur alla människor har. Jag säger igen, det börjar med begreppet alla inkluderar faktiskt 100%, inte 99%. Det var väl en bra avslutning.